När man blåser upp badbollar så kan man göra på två olika sätt. Man kan blåsa upp manuellt eller så kan man använda en pump. Så här. Du kan väl ta lite skit och gå. När man blåser upp badbollar så ta inte i för mycket, därför att man kan bli väldigt yr i bollen. Eller den här fisken. Och för att få den här avsvalkande och nedkylande, uppfriskande känslan som man får när man badar, så tycker jag att vi tar ett djupdyk rätt ner i Blue Water High. Varsågod.